klubbens gasolgrill och grilla lite korv eller något sånt till alla som är med och kämpar. Ska vi väl ha någon liten lek och sen kan det bli en liten överraskning till här sen. Oj. Ja. Det är roliga med tjåget är bredda på alla sträckor. Det är unga mot gamla liksom. Det är kul med konfekt och sånt. Det är gemenskapen. Alla. We are from Prague. It's been a great occasion to come again because we've been here some time ago. Lite klantigt på långsträckan. Det var utmanande, häftigt. Lycka till!